för de andra nudlar inne. Åh, oh, herre. Jag kan inte prata. Jimmy, hjälp. Pappé. Hur länge är det afterburn? 5 minuter. Titta på det här bara. Jag ser ingenting. Fin bara på. Hur ser det ut? Ah, jag tar upp det. Har du klarat med dig? Trappa på nu, 1 minut kvar. 1 minut, Nikos. Du blir med fika. Det börjar över. Nej. Jag gråter, ser du? Hur länge? 1 minut. Räkna ner när det är 10. Okej. Kramp i magen och det gör extremt ont, men det går översatt. Så, vad fan, jag vet inte vad jag ska säga, alltså det gör så jävla ont i magen. Eller magen, vad kallar man här? Hjärtat kanske. Och det dunkar i 190. Jag vet inte hur länge är det. Är det 10, en halvtimme efter? Så, som sagt, det är ingen lek death nut challenge. Eller nut, ja. Så, ja, tumme upp klippet.